Lite försenat tänkte jag idag ta mig an februari månads utmaning i Art Daily. Jag kan flika in ett foto på moodboard och på temat. Lite av sakerna jag tänkt använda eller som jag planerar att använda är stämplarna som ingår i Art Daily-serien. Kanske jag behöver några text. Som jag visade tidigare är det citat och sen är det ord. Det är alltid trevligt. Modeling paste, texture paste och lite icing paste. Mystic turquoise. Jag tycker det ser blå ut, men vi får se vad det blir av det. Vit gesso och svart gesso. Och sen har jag plockat fram lite blåa toner i spray. Och på ett av fotorna på moodboard så är det lite ljus och så är det något guldtext. Så därför tänkte jag att vintage gold i fina bärs vax. Det tycker jag om att använda och jag tycker det blir så fint med blått. Och sen har jag min journal, men vi kan titta på stencilerna. Jag tänkte göra två stycken stenciler denna gång. Jag tycker om när man sprayar och att när det är liksom dubbla lager med stenciler. Så fina bärs med texten, den nya. Och sen en cirkel som jag tycker är fin. Och sen min Art Daily Journal som jag måste göra fin på utsidan. Men jag har ju gjort mina egna sidor här inne av mixmediapapper. Så detta här var då januari månad. Och här kommer februari månad att bli. De här är ju så att man kan ta ut och jobba i dem. Och nästa gång blir det tydligen ett kraftfärgat. Så får vi se hur det går. Jag tänkte faktiskt att jag skulle gå på universum och drömma på nätterna, night dream. Men det är ju inte alls säkert att min sida blir enligt plan. Men jag har i alla fall en plan när jag börjar. Då startar jag.
Thank you.